Men fan nej! Vi bara små snorungar! Vill ni komma in alla? Oj fasen, du var jättefull ju! Ja. Du har inte märkt dig själv ju! Ja. Men skynda på er för fan! Ja, nu kan jag köpa en öl. Hejsan, vi tar 14 öl var, tack. Ja, det blir nog lätt att dyrt för dig, va? Ni snåringar ska dricka Coca-Cola. Du bestämmer jag, jävla gubbe. Vi får dricka hur många öl vi vill. Jag frågar mamma faktiskt. Ja, men din mamma vet ingenting. Fattar du det? Jag vet faktiskt det. Jag är din morfar. Jag är inte din mormor. Jag är din morfar. Vad dålig morfar du har. Tråkigt. Fan, här sitter vi utan öl. Vi lyckades sno öl faktiskt. Ja, tjoho, vad roligt. Vad fan är det rastlös? Kolla den där gubben, han är jätteful. Vad fan, serverar ni inte pizza här? Jättedåligt, det ska jag berätta för mamma. Ja, men jag sa ju att hon var dålig, ja. Hej då! Fan, är du inte serverar pizza här?